Ja. Blä. Ni döda blä. Ta ut din rösta på blä. Idiotiskt. Dumma. Kom in. Bra, kanske har din klav. Okej, bäst väl. Okej, visst. Välkommen in en till fasen. Snälla, joina in. Någon mer fy fasen. Kom in någon mer. Ska jag starta istället? Ja, visst väl. Ja. Ska liva. Det startar. Sådär. Vad? Ja, vi ser en kronor. Vad fasen? Vi fasen. Ska vi köra en annan? Bara att alla livar och inte två. Ska vi köra en annan grej? Här ska jag starta. Jag går ut. Ja, jag går ut nu. Jag ska få in två imposters. Pondus tror jag. Nej, Pondus. Vi kör Pondus, den svåraste mappen. Bra. Det var bra kod. Det är X. X. M. N. Nu. X, M. I. Jag vet. X. Igen. X. V. V. Är det dubbel V? Okej. Ja. Nu. Vadå? Vad var det du gör? X. M. I. X. X. V. V. Nu, eller var tillbaka från början. Vadå?
Vad är koden? Vad jag har inte kommit någonting för mig. X. Nej, jag fick inte mamma. Aha. Jag ska bara sudda den. Okej, nu ska jag inte. Nej, inte. Vad är det? Där. X. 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 Jag vet. Det hände någonting. Jag blev kickad. Det finns ett flygplan. Eller ska vi ta en annan än fine? Ja, vi tar en annan. Nej. Okej. Nej, jag har hittat en med 9 personer. Nej, nej, just det, jag kan nog leva. Om jag hittar en med 9. Jag hittar på en. Är det någon spelare? Hur många är det i den? Den här är buggan. Ja, den där buggan. Jag vet att den är 4 personer i. 10? Men då kan jag ju inte komma in. Nej, jag har 10. Vadå? Vi har 5 in i den här. 5? Ja. Okay. Ska jag skicka koden? Var är koden? Var är koden? Nej. Det var fastnat. Jag livar liv för att jag vill ta. Nej, jag försöker. Jag hittar. Den startade. Jag hittade den med 6 personer. Det är koden i V I V I Okej. V I D. Nej, J. Jag menar J. Ja. J. Har du skrivit ett J? Sen 2D. 2D. Okej. Och sen ett F. Sen F. Ja. F. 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 Okej, jag kommer in. Är jag inne? Ja, du är inne. Ja, du är inne. Titta, det står där om det är 9 personer inne i den här. Vad blev det? Det är omöjligt att besegra dem. Verkligen. Det kommer inte bli något möjligt. Men det är ändå så många personer! Hallå, är det någonting som händer? Nej, vi kör. Jag är själv här i elektriken. Jaha, är du det? Är du en post? Jag vet inte. Och hur långt oss här? Vad är det? Lila? Nej, det var inte du. Du är ju rosa. Ja, jag råkade. Jag hade inte. Vem tror du att jag är? Jag tycker det är lite self-reporter. Vad tror du? Vad tror du? Jag skippar. Skip. Okej, okay, vem? Nästa. Okej, vem det är, va? Ja, det där grann måste vara en kortare och den här är han inte. Snälla, precis att han är en. Oj. Då har vi bara döda 4 och sen vann då. Okej, väl. Jag ska inte vara här. Jag ska inte vara här. Wow. Vad är det?
Vad tror du att... Det där var irriterat. För vi vet att brun är. Ja visst väl. Och Lime grön följer efter mig. Hade dig. Okej. Nu är jag inne. Nej, jag vill. Röd. Bra, nu är jag röd.